Alltså båda lagen, det är en enorm fokusering. Det här är inte en match i den så kallade serielunken. Det här är en match som kommer vara slutspelskaraktär. Och Skellefteå förväntar sig att Djurgården kommer komma ut och spela väldigt fysiskt mot dem. Håller undan för honom, får fram den där passningen. Det är skickligt gjort. Ahmed skottet. Den tar på Holmström och så kommer Wingeli och pucken smiter utanför. Nu är Andersson på den här sidan förbi hans klubba. Nu för Wille Varakas. Holmström med skottet i mål! Djurgården tar ledningen efter 8 minuter och 1 sekund. Det är ett distinkt avslut från brålinjen av Linus Sundström. Jag tror pucken ändrar riktning på sin väg i nätmasken bakom Joni Ortio. Ja, det är en härlig puls här mellan båsen. Och det är faktiskt Djurgården som strålar av självförtroende. Man är på varandra, man driver på hela tiden. Och så fort pucken går ut i egen zon så ropar man, skriker: smäll på, fyll på. Och man vinner de här duellerna som Henrik Eriksson gjorde här när han klev på mot Burström. Stoppar av Djuse som lägger över på andra sidan. Burström med skottet. Tänk för styrning strax utanför. Men Skellefteå spelare åker i kassen istället. Det är en underbar match. Det här är slutspelshockey när det är som bäst. Det är Kejlof som får den här. Kvar av utvisningen mindre än 10 sekunder när Lindström kommer för sin favoritposition för ett genomskottet. Här är Aho som bommar. Jätteläge för Sebastian Aho. Kattich spelar för Holloway. Holloway på andra sidan för Kejlof. Tillbaka till Kattich. Tillbaka till Kejlof. Så skjuter ut i ramen. I stolpen av Andrew Kejlof. Sedan Reideborn varit helt ur sin position. Holloway håller i. Lägger så att pucken som hon hamnar hos Fredrik Lindgren som skjuter. Och då är Reideborn med. Det är ruggigt aktivt i Djurgårdens bås. Likaså i Skellefteå. Det är tränare som är på varandra och skriker. Och framförallt de här blickarna som de ger mellan varandra också. Reideborn lägger för Emil Johansson som spelar galet. Holloway! Och vilken räddning av Reideborn på skottet från Bar Holloway. Sen var det lite odisciplinerat tycker jag, så att de fick spela 5-4. Och då gjorde vi jävligt bra i 4-5, men det blir lite ryckig period att spela 4-5. Så upp i disciplinen och börja hålla i pucken. Spelaren över puck måste vilja hålla i den. Mot Sebastian Olsson nu för Emil Johansson. Lägger in för styrning och från nära håll läge för Johansson som får inte få pucken i mål. Ja, det är en sanslöst bra räddning i ett viktigt läge för både Skellefteå och för Djurgården. Framspelningen av Emil Johansson är snygg. Titta, åka, han räddar den. Ja. Läckert! Det är 6-5 spel för hemmalaget. Tom kasse alltså. Djurgården vinner tekningen, men Skellefteå tar pucken. Lindström sänger in mot Reideborn som inte har en Lindblå! Hultström. Jo. Där är Andersson och Djurgården vinner den här matchen. 2-1. Matt Andersson avgör. Och nätar för 18:e gången den här säsongen. Jag tror att det är först nu som Djurgården spelar nära. De vet ju att tar man 2 poäng då är man klara. Ja, tar man 1 poäng är man klar också. Ja, att det är på allvar läge att ladda för 8:e final på lördag mot Färjestad. Nordicbet. Stolt huvudsponsor till SHL.